Jag har inte förberett något jättebra tal. Jag är heller inte någon superbra talare, som alla talare säger. Det händer väldigt mycket i hamnarna nu. Och tyvärr så är det hamnarna plural som är ordet jag använder. Men jag tänkte att jag skulle prata lite om hamnarbetarförbundets historia. Där finns det personer som är väldigt mycket bättre än mig på den här historien. Men jag ska göra mitt bästa. Och sen tänkte jag prata lite om vad jag har för medlemsstruktur. Lite kanske om våra stadgar. Innan jag går över till vår överorganisation. Göteborgs hamns närmaste historia med privatisering. Och sen så tänkte jag att vi avslutar lite med konflikten i APMT. Och var vi står idag. Och kanske lite också vad som kan hända i framtiden. Eller inte ända i framtiden, vi får se. Jag har lite stödord där till en början, så jag kommer försöka släppa sen. Men. Jag börjar med att läsa lite innan till här. På förslag, vi bildades 1972 uppe i Örnsköldsvik. Den kan vi ta som bakgrund. Och så drar jag på lite här som hände precis innan. Men, förbundsstyrelsen i transport då. Som Hamnarbetarförbundet kommer ur. De beslutade att på deras kongress att ändra stadgarna. Om hur man tillsatte lokala ombudsmän. Det blev en väldigt infekterad fråga. Innan det så fanns det en del andra jäkligt infekterade frågor som vi kanske inte behöver gå in på just nu. Men det handlar helt enkelt om att man ska ändra stadgarna. Nu ska man anställa ombudsmän, lokala ombudsmän. Och de ska betalas helt av förbundet. Och det som är grunden är då, det viktiga är att medlemmarnas rätt att välja att själva rösta igenom sina ombudsmän, den togs ju helt bort då. Och hamnarbetarna hade ju tidigare, även när de var med i transport, väldigt mycket att säga till om just förbundsdemokratin då, och förtroendevalda. Och det blev jätteinfekterat. Och sen med facit i hand så tur är väl det. Annars hade vi aldrig bildats. Men man ändrade helt enkelt stadgarna. Och då var det en utbrytargrupp uppe i Örnsköldsvik. Som drog sig ur helt enkelt. Man beslutade också att man skulle ta bort småavdelningarna. Till förmån för stora avdelningar. Det här var ju helt enkelt centraliseringen av fackföreningsrörelsen. Facit är ju i stort sett det som existerar idag. Men i alla fall, mellan 69 och 72 då, så pågick samtal, pågick ett uppstartande av ett nytt fackförbund så, som var klart 1972, då bildades förbundet. Vad ska man säga mer? Nu måste jag smygläsa lite här. Jo, då bildades förbundet då. Och det var, när Hamnarbetarförbundet bildades så var det väldigt, väldigt många som i transport då. Både ordförande högre upp och förtroendevalda samt medlemmar som var väldigt, väldigt säkra på att Hamnarbetarförbundet bara skulle vara det man kallar det för en dagslända. Det här kommer inte hålla. Man sa så väldigt, väldigt många år till och med. Ingen hade en tro på att Hamnarbetarförbundet skulle kunna leva vidare, förutom de medlemmarna själva då, som kämpade och bildade det. I år så firar vi ju 45 år, blir det väl lite snabbt matematik. Och existerar i allra högsta grad. Det var allting jag tänkte dra om historia för Hamnarbetarförbundet. Så går vi lite vidare på vår struktur. Jag kan börja presentera mig själv då, när vi ändå pratar om strukturen. Jag heter Rob Lindlöf och kan jobba som, jag jobbar heltid nu helt enkelt på förbundet. I Göteborg, som är vår största avdelning med ungefär 910 medlemmar just nu tror jag. Så har vi två stycken som arbetar heltid. Inga av oss är anställda av förbundet. Utan vi är anställda av hamnarna då. Vi är hamnarbetare i grunden. Och det står i våra stadgar att det ska vara någon förtroendepost i Hamnarbetarförbundet då. Som ordförande eller ombudsman då. Så ska man vara en hamnarbetare.
Och det är ju någonting som är väldigt, väldigt viktigt. Vi har väldigt mycket reglerat för att, man kan säga rent krasst, det är för att motverka korruption, helt enkelt. För att motverka det här pampskapandet i ett fackförbund. Vi kan inte tjäna mer än vad personerna vi företräder gör. Vi måste vara hamnarbetare, vi måste vara från platsen då, där vi arbetar emot. Så Peter Anneback var ordförande i avdelning 4, som är Göteborgsavdelningen. Han jobbar ju i APMT, APM Terminals då. Och det är den, det bolag som vi har konflikt med nu för tillfället. Jag jobbar för GRT, det betyder Älvsborgshamnen. Det betyder Gothenburg Roro Terminal. Jag vet inte, jag kanske inte behöver gå in på så här hamnbegrepp för Roro, vad som betyder det, men det ska jag göra. Roro betyder roll on och roll off, helt enkelt. Man rullar om godset, så rullar man av godset också. Det är alltså ingen containerhamn som APMT är, så kanske det första man tänker på man hör den här kranar och allting. Det finns olika typer av hamnar. Vår struktur i förbundet då, det är helt enkelt att alla våra beslut som vi ska ta, som skjuter förbundet i en viss riktning, en inriktning då, och alla ekonomiska beslut som är värda då, över 10 000 kronor, de måste tas på medlemsmöte. Och det är ju själva ryggraden i förbundet, den här basdemokratiska ordningen, att medlemmarna bestämmer. Det är, för mig och Peter så är ju det, ska man säga, för- och nackdelar kan man väl rent krasst säga. Vi kan ju stå och prata inför 200 medlemmar, lägga fram ett förslag och sen bli brutalt nedröstade. Och det är ett litet pris att betala för demokratin. Det är det som är det viktiga att bibehålla. Men vi har en styrelse. Styrelsen har som ansvar att ta fram förslag då till medlemsmötena gällande de olika frågorna. Det är också fritt fram då givetvis för alla medlemmar att själva ta fram sina förslag. Och sen ska alla de presenteras och ställas mot varandra på ett medlemsmöte. Och sen har man en röstning. Om den är öppen eller stängd, det beror på. Om en medlem begär en sluten omröstning så blir det helt enkelt. Det är allt som krävs. En person ska begära det. Det kan ju vara lite olika frågor, kanske kräver en sluten omröstning. De flesta av våra omröstningar är faktiskt öppna. Då sker vi en handuppräckning. När det är lite större så har vi lite lappar eller så. Men det är ju det viktigaste. Och det är också därför vi är står utanför LO. Då. LO har de har krav på att man ska följa en viss struktur i ett förbund. Då. Och vi har faktiskt sökt inträde. LO gjorde det 1973. Vi gjorde det, säger jag. Jag var inte ens född 1973. Men vi blev ju nekade då. LO är väldigt, väldigt hårda med sina strukturer. Och jag vill egentligen ingen sorts förhoppning om vi ska gå med i LO. Jag vill inte att vi ska göra det heller. Det behövs inte. Bestämmandet måste ligga kvar på... alltså beslutsfattningen i ett fackförbund ska vara ner från upp och inte uppifrån och ner. Det säger sig självt. Och det är ju så fackförbundet såg ut innan... innan den här centraliseringen och allting ändrades. Nu ser det tyvärr inte ut så länge i de flesta fackförbund. Utan nu kommer beslutsfattningen uppifrån och ner. Och det är jävligt farligt, helt enkelt. Och det är inte i medlemmarnas bästa intresse. Det är riktigt sorgligt. Ni har väl koll på vad som händer på arbetsmarknaden och i avtalsrörelsen, kan jag tänka mig. Ni ser ju säkerligen som jag, att varje år så får de fackförbundet smäll på fingrarna, helt enkelt. Det är jävligt tragiskt. Vi hade ju en, som vi pratade om förut, jag vet, avtalet är väl i princip klart nu på hotell- och restaurangfacket. Det skulle ju strejkas, den strejken skulle ju träda i kraft i går morse klockan 6, det blev ingenting. Och det är precis som vi pratade om, att man siktade extremt lågt 2017. Och nu kommer han att ha chansen på 3 år.
Vi sparar frågorna till senare, eller vad sa vi? Så kör drar vi igenom det här. Ja, precis. Vi kan prata lite om förbundet, avdelningar. Vi har ju 13 stycken olika avdelningar. Och avdelning 4 i Göteborg är den största, avdelning 1 i Stockholm. Avdelning 1 och avdelning 4 har dessutom undersektioner, kallar vi det. Sektioner som inte är, som består av personer som inte är direkt handarbetare då. Och avdelning 4:s sidosektion, om vi inte så kallar det, är båtsmän. Båtsmännen har en tradition att alltid varit med oss. De har varit med oss i över 20 år. Båtsmän är ju de som lägger till båtarna och lägger ifrån båtarna i Göteborgs hamn. I hela Göteborgs hamn förutom Stena. Stena gör det själv. Vi har inga medlemmar hos Stenet, och Stena är Transportarbetarförbundet. Jag kommer inte prata jättemycket om Transportarbetarförbundet, men de flesta känner väl till att det är det andra förbundet i den svenska hamnvärlden. Det finns alltså två. Vi kommer komma fram till det lite när vi kommer prata om avtal, kollektivavtal och lite senare. Men som sagt, vi har 13 avdelningar. Avdelning 4 är störst. Och det är lite helt olika hamnar. I Göteborgs hamn, i APMT, ser vi ungefär 85%. I hamndelen som jag jobbar mot ser vi nog lite över 95, kanske 96%. Halmstad hamn är närmare 100. Och så finns det hamnar som har bara transportarbetare också. Så det ser lite olika ut i Sveriges hamnar. Vi har en överorganisation. Precis som arbetsgivarna har en överorganisation så har vi med det. Vår överorganisation heter IDC och det betyder International Dock Workers Council. Den bildades efter Liverpool-strejken 95 var det. Och den har vi haft väldigt mycket glädje av nu då i konflikten som jag kommer att prata om lite sen. Den är baserad i Spanien. Och killen som gör ett riktigt hästjobb, om man ska säga så, han heter Jordi Aragunde. Hans titel är väl något fancy. General Coordinator tror han är. Riktigt. Jag vet inte om ni har sett, har ni följt situationen i Spanien nu senaste månaderna? Det kanske vi kan göra ett litet sidospår på lämpligt att ha det nu när vi pratar om IDC. Men i de spanska hamnarna så ville den spanska regeringen ha igenom ett dekret där man helt enkelt strök titeln hamnarbetare. Det finns något som existerar. Alltså hamnarbetare skulle inte existera. Vem som helst skulle kunna göra hamnarbetarnas jobb då. En total avreglering. Och givetvis så blev det väldigt stort rabalder av det här. Och vi hade stödaktioner runt om i hela världen. Ett dekret som kommer från regeringen har inte blivit nedrustat sedan 1969. Men för 4 veckor sedan så blev det. Och det är ju väldigt, väldigt trevligt. Nu får vi se hur den här konflikten är inte över än. Men just nu det är liksom en väldigt stor delseger kan man väl säga. Sen ska det här förhandlas vidare. Och, ja, men det är fantastiskt. Alla såna här saker som sker runt om i hamnarna, framförallt i Europa, då, det sprider sig som en sjukdom från ett land till annat. Så hade det hänt, hade vi trätt i kraft, så kommer vi alldeles säkert ha det här inom några år. Så det är som väldigt viktigt att arbeta ihop över gränserna. Otroligt viktigt. Det är ju där vår styrka ligger, skulle jag vilja påstå. Det här ensam i stark tjafset är ju trans. Det existerar inte. Lite historia om själva Göteborgs hamn då. Göteborgs hamn var ju kommunalt när jag började. Jag började i hamnen 2005, så jag har arbetat jättelänge med så här hamnmåttmätt. Vad är det nu? 2017? Ja, men det är 12 år. Det är ungefär så länge man måste jobba för att få öppna käften. De har gjort sina hundår, heter det. Jag får snart öppna käften här. Men då var det kommunalt och då funkade det på ett helt annat sätt än vad det gör idag.
Ledningen hade, man kan säga att de hade mindre koll. Man satte liksom sprätt på skattebetalarnas kronor till höger och vänster. Man investerade i ett datasystem som man skrotade, tänk Västtrafik. Man plöjde ner pengar i ytor, investeringar som bara var trams. Liksom. Det blev ingenting av alla pengar som sköts in. Men så gick man ut i en jättekonflikt med Hamnarbetarförbundet då. Och den vann vi. Och då var det så här att då är det dags att privatisera det här nu. För nu får ett par nya aktörer komma in och sätta dem på plats. Och Göteborgs hamn består i stort av tre delar. Det är Bilhamnen och det är Skandiahamnen och det är Älvsborgshamnen. Bilhamnen togs över av ett riskkapitalbolag som heter Logent och som är bemanningsföretag. Det är riskkapitalister som står bakom det. De driver också Stockholms hamn. Skandiahamnen som är Nordens största containerhamn togs över av APMT då, som ni säkert har läst om i tidningen. Det är Maersks terminalbolag. Maersk har ju också Maersk Oil och Maersk Lines då. Och Älvsborgshamnen där jag jobbar då, togs över av 65% DFDS och 35% Kobelfett som ett holländskt rederi. De bildade tillsammans GRT och Gothenburg Robot Terminal. Vi var ju hela tiden emot privatiseringen, för man kan ju se att det här kommer bli problem liksom. Med privata intressen så kommer det blir som mer rovgirigt. Så det alla hamnarna bör göra är att de bör samt investera massa pengar. Så. Och sen så skulle de ju ganska fort då, APMT var först, ha valuta för de här pengarna. Och det är det som sker just nu. APMT är ju den delen som vi ligger liksom öppen konflikt med och har gjort sen det bröt ut på allvar kan man väl säga i början av 2016. Men det började lite tidigare än så. APMT tog över 2012 tror jag. Det var ganska lugnt de första åren. Man märkte en mycket mer hårdad dansk personalpolitik då. Sen börjar liksom förmånen försvinna. Man börjar tänka på vad kan man göra sig av med nu? Vad är det vi betalar för som inte har någon glädje av till exempel? Löner. Nej. Pensionsmiddagar, avtackningar och såna här saker då. Försvann direkt. Och sen 2016 då, så började la man i nästa växel. Och då gick man ut i total konflikt med oss. Vi skulle... Allting mynnar liksom ut i... Nej, jag ska inte spola fram så mycket nästan. Vi gick ut i konflikt. Vi var ensidigt attackerade. Eller sagt, det var liksom bara Hamnarbetarförbundet som var attackerade. Transportarbetarförbundet som ändå har 15% av arbetarna. De klarade sig. Vi hade endagars strejker. Vi hade... veckostrejk i småperioder, vilket var ett sätt att strejka som var väldigt, väldigt bra. Vi har i APMC så har man något som kallas för kontinuerlig drift. Det betyder att driften är kontinuerlig. Man arbetar hela tiden, man har olika gäng. Några kör maskin en och en timme eller två timmar. Och sen så kommer upp så tränar man eller så gör man lättare uppgifter i övrigt. Och så är man redo att köra igen efter två timmar. Så driften stannar aldrig. Man byter av varandra hela tiden då. För att säkerställa att man alltid har produktion. Det är ett bra arbetssätt, det är vi väldigt nöjda med. Det gjorde också att vi kunde hitta väldigt trevligt sätt att strejka på. Genom att hacka upp det i små perioder. Så. Genom att lägga ett varsel på 36 timmar så kunde man i princip stänga hamnen ner en vecka. Ett riktigt... Jag tänkte att vi inte gjort så tidigare, men det var väldigt bra. Så det trappades upp i alla fall. Vi kom till en punkt för några månader sedan där man sa att vi accepterar inte, vi ser inte Hamnarbetarförbundet som ett fackförbund här längre. Ni existerar inte längre. Så det man gjorde då att man drog in alla
förmåne, kan vi väl kalla det, det är det de kallar det, som hör till med våra fackförbund. Till exempel facklig tid, eller rätten att förhandla för sina medlemmar, rätten att bli kallade på MBL-informationen, alltså att man blir informerad om enligt medbestämmande lagen. Peter, min kollega Peter Anderback, ordförande i förbundet, han fick inte längre några pengar från företaget. Man skulle minska de här teamen då och sätta den kontinuerliga driften i spel. Istället för att vara 9 man i gängen ska man vara 8 man i gängen. En gäng är då ett kramgäng, det består av kranförare, kille eller tjej som sköter tallet, som är själva datorsystemet för lastning av båten då. Och någon i gränseltryckare som flyttar burkar från båtarna till parken och parken till båtarna. Man är ett gäng, så det är liksom en hel kedja som krävs för att flytta en burk, kan man säga, från båt till park och tvärtom. Och en burk i en container. En burk i en container, precis. ni får säga till dem när jag pratar så här konstigt. Burkar, tallrikar, gubbar, ja, nej. Nej, men man bestämmer sig enkelt för att vi existerar inte längre. Och det är ju lite så problem som vi är 85% av de anställda där. Så ja, den här fighten då som kom. Får jag avbryta här? Ja, kom igen. Ja. Är det en lik svensk lag på Norge? Vad sa du? Går det bra med svensk lag att göra på det sättet som ja, kort sagt kan man säga ja. Jag kommer komma till det också lite senare. Men ja, man kan göra så. Är det rätt? Nej, det är det inte. Jo, vi la alla med den 36 timmars strejkarna. Vi la övertidsblockader, vi la nyanställningsblockader. Det finns väldigt mycket olika typer av konflikter som går att lägga. Vi har i hamnarna två olika personalstyrkor, kan man väl säga. Vi har fast anställd personal, så har vi något som vi kallar för blixt. Blixt är något som man får förklara på det och det är. Det är helt enkelt behovsanställd personal som kommer in på en, man kan väl nästan kalla det för en inringningsbasis då. Det funkar dock väldigt, väldigt bra i Göteborgs hamn. Man har gjort undantag i den här lagstiftningen för att det fungerar. Vi har datorsystem då, med en central lista som folk rullar på. Så länge det är mycket jobb så är det ett väldigt bra sätt att jobba på. Man har ingen fast anställning. Man är anställd när man är på arbetsplatsen och sen är man inte det. Men det är väl många som vill ha det så. Det är en frihet. Vill man inte arbeta så kan man sätta bara ett litet kryss i en ruta på internet så är man helt fri. Och vill man arbeta så, och det är mycket jobb, så kan man i princip räkna med att man får jobb hela tiden. I alla fall så är det just nu. Nackdelarna är då att det är ingen fast anställning. Man har inte de här förmånerna som följer med fast anställning. Är det en lågkonjunktur så är man de första som ryker. Bolaget kan ju inte ta in några extraanställda. Bolaget kan inte sparka personal när de kör med all extra personal. Det finns lite för- och nackdelar. När jag var i hamnen så ville de flesta vara blixt, sån här blixt. Nu vill de flesta vara fast anställda ändå. Men det vi gjorde var att vi la en övertidsblockad och en nyanställningsblockad. En nyanställningsblockad tar ju bort företagets förmåga att, eller, dock inte anställa dem helt enkelt. Och eftersom varje gång man tar ut en blixt då, så är det att betrakta som en ny anställning. Vilket att man stryper de här då. Och det måste man ju verkligen överväga. Att lägga en sån blockad, eftersom blixten är ju medlem hos oss nästan allihopa. De som inte är medlem hos oss är oanslutna. Och anslutet då inte på hamnarna i Sverige. Utan det är väldigt, väldigt högt. Så det får man ju täcka upp på annat sätt då. Men eftersom blixten går över alla hamndelarna, alla tre hamndelarna, så är det blockad i en hamn och det finns väldigt mycket jobb i en annan, så skadar inte de som de extra anställda helt enkelt. Det skadar bara bolaget. Och det är väldigt, väldigt bra då.
Övertid, en övertidsblockad är ju precis vad det låter som. Man jobbar inte övertid. I all tid som är utanför ens schema enligt vårt kollektivavtal är övertid. Hamnarna är väldigt, väldigt beroende av övertid. Det går väl i linje med alla andra bolag också. Man ser hellre att folk har varit övertid, att man anställer folk för att täcka upp det behovet som finns. Det är ju väldigt tragiskt. Jag kan förstå det lite i hamnsfären dock, för det är så mycket oförutsedda saker som kan hända. En båt kan komma sent, det kan vara extra mycket, kan vara mycket på den, kan vara lite på den. Det är liksom inte en fabrik på samma sätt, sen ska man inte rättfärdiga det beteendet heller. Men jag har lite mer förståelse för det när det är så upp och ner som det är i en hamn. Men där är vi väl i princip, kan man säga, att det är där vi är idag. Vi är helt uteslutna från APMT. Och vårt förbund tog beslut om att Peter, vår ordförande, skulle ta tjänstledigt. Och man skulle betala hans lön tills vidare. Och det gör vi just nu. Vid sidan av det här har vi i några månader nu då arbetat med att skicka in en stämning till Arbetsdomstolen. Den har precis blivit färdig nu, så det här målet kommer börja. Och det är ett jättestort mål. Och vi kommer att driva det som föreningsrättskränkning. Och fall som man driver genom föreningsrättskränkning då, vinner man liksom inte i Sverige. Ja. Det är väldigt, väldigt svårt. Vi tror att det var ett väldigt starkt case. Men där har vi ett antal punkter då som vi har bakat in i ett stort. Det är bland annat en olovlig stridsåtgärd från företagets sida. Att man drog in Peters lön helt enkelt. Det är att se som en stridsåtgärd. Och som man varslade om den tid så är det en olovlig stridsåtgärd. Och då har vi gått i lagbrott. Vi har lite folk som har bytt schema. När man byter schema så ska man bli kompenserad för en ökad arbetstid. Om det är en ökad arbetstid, och det var det. De här pengarna har inte betalats ut, vilket är exakt samma sak som att hålla in i lön. Det är inte lagligt. Och lite andra grejer då. Vi får se hur det här går. Är det någon som känner till professor Dennis Tullborg? Dennis Tullborg är ju... säga om Dennis Tullborg. Han är fantastisk. Jag älskar ju Dennis Tullborg. Han är grym. Det är ju våran jurist. Han har alltid långt innan jag började kämpat för honom till förbundet. Han gillar oss. Han har väldigt hård attityd, ett hårt språk mot oss, men han tycker väldigt mycket om oss. I den här stunden säger det att ni kan gå åt helvete, ni är så jävla jobbiga, ni är bortskämda. Och, nej, så sitter han uppe hela nätterna och jobbar för sig. Han är kanon. Han behöver lite år nu tyvärr, men det är dags att hitta en ny. Och det arbetet pågår ju nu, men han kommer driva det här. Han kommer åtminstone börja driva det här i Arbetsdomstolen. Vi får se hur lång tid det tar, om han kommer hinna ta över. Men vi får se. Men i... Jag ska tappa spåret här nu. I fredags var det. Fredags morse så fick vi tag på ett... intern dokument från Sveriges hamnar som var daterat till den 22 mars. Och Sveriges hamnar är ju Sveriges hamnars paraplyorganisation, kan jag väl säga. En del av svensk näringsliv. Och då har de beslutat att anta en ny policy. I Sveriges hamnars styrelse sitter Henrik Kristensen, vd för APMT, som tilläggas. Det kanske är viktigt att berätta. Tillsammans med en massa andra hamnvd:ar och hamnchefer. Det är ju vår raka motpart. I den policyn i alla fall så stod det att man får inte ge några förbund. Och det stod inte hamnarbetarförbundet, men det finns inga andra exempel på det. Några förmåner som man får genom kollektivavtal utanför kollektivavtalet. Det vill säga att om man inte är det fackförbundet som sluter kollektivavtal med arbetsgivaren, så får man inte heller några förmåner. Så
som kollektivavtalet ger. Till exempel då facklig tid eller information i det medbestämmande lagen. Rätten att förutsätta medlemmar vid förhandlingar. Och då det man helt enkelt gör då, det är att man tar den här jätteinfekterade APMT-konflikten och så bara applicerar den på alla förhandlare vi har medlemmar. Vissa hamnar så kommer det inte bli någon skillnad, vissa hamnar så har vi inte några medlemmar. Och det stadiet blir ju dåligt. Det blir väldigt, väldigt, väldigt jobbigt. Vi har ju inte riktigt samma, vad ska man säga, krafter bakom oss. Vi är bara, i förbundet är vi ungefär 1500 medlemmar totalt. Och det är inga superbra skribenter. Vi har några kompisar i media, väldigt, väldigt få. I, om man kan kalla det för mainstream media, så har vi extremt få. Säger samtidigt däremot, de har lite lättare att få ut information än vad vi har. Så den här kampen då, den här kampen som började med ett antal extremt blygsamma punkter. Vad vi ville företräda våra medlemmar, man ville att de skulle betala ut löner så de var skyldiga. Vi ville behålla våra skyddsombud med mer, alltså sådana självklarheter. Och PMT vägrade folk semester. Man vägrade ge folk föräldraledighet för barn. Alltså, det är lagen. Det var liksom allt vi krävde. Det var ett helt kostnadsneutralt, en helt kostnadsneutral konfliktlösning när det började. Skulle det i sig kunna vara uppfarande. Som försvårades upp då av Sveriges Hamnar till en avtalsfråga, en lönefråga, som det aldrig har varit. Vi har inte haft en avtalskonflikt sedan 1980. Men det kan vara lite på väg nu, så det går inte så här. Men har ni läst, har ni följt oss i media liksom, vad som har skett om konflikten? Liksom? Spara alla artiklar i Metro som kommer. I Metro, sa du? Ja, det har kommit många, men det är ja. Några som är ute. Framförallt i början när vi pratar om när ni började se. Ja. Den vet jag om jag har läst i Metro. Jag vet inte, det var inte... Det var i alla fall inte aggressivt, säger jag. Men där fick framförallt ordförande och vad heter han? Hans väldigt bra citat är att vi ska i alla fall få dem att betala priset för deras personalpolitik. Ja. Så en väldigt bra läsning. Ja, okej. Okay. Ja, vad bra. Men ni borde ha med. Alltså, vi är liksom... Största här, eller såhär, någon hand, Göteborg liksom. Ja. Ja, det var, jag försökte själv skriva lite grann, jag är inte superbra på, eller har super mycket tid så, men det blev i alla fall någonting. Men det, motpartssidan har ju liksom fått jobba heltid med att bara skicka ut information, och man har läst in det på att det är en avtalsfight, man har skrivit att har ni läst om att jag tjänar 50 000 i snittlön? Ja, det är en ganska rolig historia. Som jag önskar vara sann. Det tror jag är en ganska vanlig uppfattning. Ja. Det måste oss lärare också. Ja, okej. Okay. Du tjänar skitbra liksom. Du ska inte klara på någonting. Ja, det är svårt att känna. Om någon säger att känner bra så har man inte rätt att gärna på någonting annat. Jag kan dra som ett sidospår till historien bakom de här 49 200 kronorna. För en gång var det nämligen sant. Inte att det var snittlön dock, men det var en månadslön. Och då var det så här. Det var en sommarperiod, jag tror det var 2014 kanske. Kan vara fel där. Men då var det extremt mycket jobb att göra i APMT och ta in namnen. Det fanns hur mycket jobb som helst. Det fanns inte folk få tag i för det här under semesterperioden. Folk hade varit med sina familjer. Och i det fint väder så kan ju säkert ni förstå att blixtningar inte är sugna på att jobba heller. Man kan jobba när det är dåliga dagar. När det är fint väder så vill man ju ligga i någon park eller göra trevliga saker. Det man gjorde då är att man var tvungen att ta ett beslut. Vi måste lösa det här fort för annars så kommer det påverka godsflödet negativt. Så då sa man så här. Förutom den enorma mängden övertid som de som får som har kommit till terminalen redan gör. Kan vi liksom göra ett undantag så här och bara skjuta in ännu mer övertid? Kan ni jobba övertid så in i helvete?
Och det ställde folk upp på. Och det var liksom inte nog med det heller, utan man gick också ut och sa att kan ni skjuta på er semester ett tag, en eller två veckor var det, så får ni en klumpsumma på, tror det var 7000 kronor då, rätt in på kontot. Och det ställde i princip alla upp också. Och då var det så att en månad då så blev lönen väldigt, väldigt hög. Det är fortfarande ingen snittlön. Men en månad var det väldigt, väldigt bra att hamnarbeta i en till. Men det är också så här, det är en argumentation som man har kört förut när vi har varit ute i konflikt. Som man liksom dammade av och tog fram nu igen. Och det ger folk en så här lätt utväg ut. Det är lätt att bara läsa det och tänka, fan gnäller de för. De är så bortskämda, de tjänar så bra, de har bara ingenting och de bara bråkar. Och så här. Vill man inte läsa på om en konflikt, vill man inte veta bakgrunden och vad som händer, så är det en riktigt lätt väg att ta. Det är ju därför Sverigedemokraterna har så mycket röstare som man har idag. Att man är okunskap och kort också. Men där kommer det i alla fall från. Så det är ju intressant. Våra grundlöner ligger ju i linje med typ industrin och övrigt. Volvo bland annat, SKF. Så har vi förhandlats till ganska bra tillägg då genom lokala avtal genom åren. Jag ska inte ge transport någon ära för dem. Men i alla fall, vi går vidare då till det här. Om ni har läst någonting i media så kanske ni känner till begreppet som jag avskyr, som kallas för lucka i lagen. Luckan i lagen. Eller systemfelet som de har byggt till nu. Och det är då arbetsgivarsidan, Sveriges Handlar och APMT och alla sånt som använder den här frasen då. Luckan i lagen är ju att varför kan hamnarbetarna strejka? Varför kan de strejka? Det var ju kollektivavtal. Kollektivavtal som kunde bli på det sättet att det omfattar ju alla på arbetsplatsen. Så vi omfattas ju av Transportarbetarförbundets kollektivavtal. Men vi är ju inte de som skriver kollektivavtalet. Det är inte det att vi inte får skriva kollektivavtal, det är att arbetsgivaren aktivt valt att inte göra det med oss. Och då hamnar vi i ett läge som i ärlighetens namn har skördats lite framgång med. Vi har haft alla fördelar med ett kollektivavtal. Vi har till och med haft facklig tid, medbestämmande lagen och allting då genom att vi har kämpat för det lokalt i de olika andelarna. Och ändå trots det så har vi kvar våran strejkrätt. Och det är ju det som är den stora nageln i ögat då på motparten. Det de vill göra då, det är ju att begränsa strejkrätten. Och Jan Björklund, det varje gång, det spelar ingen roll om det är en sjuksköterska som strejkar i Sollefteå. Strejkrätten ska vara begränsas. Men nu är det i alla fall, nu är det ett ammunition här nu. Och det gick han ut med GP då. För att ändra strejkrätten så, utan att ha extremt mycket fötterna, så krävs det ju en grundlagsändring. Liksom. Det sker ju inte i en handmedel. Det är ju deras våta dröm helt enkelt. Effekten som det får, det är att man öppnar upp för gula fackföreningar. Nu är det inte faktiskt språk igen, men gula fackföreningar är ju helt enkelt arbetsgivarkontrollerade fackföreningar. Det finns lite mindre demokratiska ställen i världen, Bananrepubliken, norra Frankrike. Nej, det är faktiskt undantag, men norra Frankrike har det i, vad heter det, Operation Dynamo var. Nej, glöm det. Ja, inte. Nej, nej, glöm det. Vi glöm det. Men gula fackföreningar, i alla fall arbetsgivarkontrollerade fackföreningar. Och det man har upp för då, det är ju att man kan starta en fackförening som arbetsgivare med ett extremt fåtal människor i. Teckna kollektivavtal med den fackföreningen, som då täcker sig över alla. Det avtalet kommer inte vara bra, liksom. Det säger sig själv. Och det blir ju effekten om vi förlorar den här fighten, anser vi.
Det blir ju en otrolig effekt på hela Sveriges fackföreningsrörelse. Det går ju få, det bara inte sker. Men att vi har kollektivavtal, fördelar av kollektivavtal, men det är liksom luckan i lagen och det är det man vill försöka ta bort nu då. Vi återgår till den här policyn. Vi är helt låsta i APMT. Det går jättedåligt. Hamnen som kunde gått så jäkla bra för att det finns så otroligt mycket arbete just nu. Går jätteroligt. Det är inte för att vi konfliktar, det är för att företaget sköter det här företaget så som man gör med en extremt antifacklig och stenhård personalpolitik. De investerar i maskiner som för första går extremt mycket långsammare. Sen har de skött dem inte underhållet på maskinerna eller kranarna. Man drar ner folk i teamen och så gör man den här beräkningen då som vi pratade om förut. Att alla ska producera mer liksom. Maskinen så långsammare, kranarna står still. Teamen blir färre, arbetarna blir färre, men ändå ser man höja produktionen. Jag tror APMT:s tal var 20-25%. Det kommer att bli svårt. Och det läget kommer vi ha i alla Sveriges handlare om man beslutar sig att följa den här policyn. Det får ju extrema konsekvenser. För det tvingar in oss i någonting som vi inte har varit i sedan 1980 och det är avtalskonflikten. Vi har inte val. Vi måste ta striden med avtalet. Om avtalet är den enda vägen för att få. Om arbetsgivarna säger att ett avtal är det enda sättet att få de här fördelarna som ni alltid har haft, då måste vi kämpa för att få de fördelarna på det enda sättet de säger att vi kan få dem. Och det är genom att ha avtalet. Och det blir ingen lätt fight. Som tur var så är vi ju extremt stridbara och kan hålla ut väldigt, väldigt, väldigt länge. Men vi får se. Jag satt i måndags, vi fick ju reda på det här i fredags då. Sen kom påsken och allting och så vaknade man på måndag. Så träffade jag vd för GRT, Roloterminalen, och så frågade han vad kommer ni göra helt enkelt. Hur ska vi förhålla oss till varandra i framtiden? Och han svarade då väldigt, väldigt undvikande. Vi vet inte. Vi går tillbaka till våra ägare. Vi får kolla med Sveriges Hanna, vad det innebär, bla bla bla. Personligen så tror jag bara att han köper tid. Den här vdn sitter dessutom med någon sorts framtidsgrupp inom Sveriges Hanna. Så han är säkerligen någon som har pratat fram den här policyn. Vilket inte... Så här lite åt han kommer inte acceptera den sen. Men vi får se. Men det som antagligen kommer hända då, det är att vi har APMT-konflikten över hela Sverige. Och har vi den över hela Sverige så kommer vi dra in IDC i detta. Och så kommer hela Europas, eller hela USAs östkust med 65 000 hamnarbetare, delar av Sydamerika, hela Europa, fjärdedelar av Australien stannar i enkelt. Halva världen stannar kommer lägga ner eller arbeta gemensamt då, i en konflikt som jag antar kommer bli den största hamnkonflikten någonsin. Eller konflikten, den största aktionen någonsin. Och det blir väldigt, väldigt intressant. Det är inte, egentligen inte dit vi vill. Vi vill ju lösa det här mycket lättare. Men vi är inmålade i ett hörn just nu. Och man har liksom tagit bort alla våra andra möjligheter att nå en lösning. Så måste vi göra detta. Så där står vi idag. Och man har idag inte återkommit till oss med hur man kommer göra i några av hamnarna, ska tilläggas. Så vi får se. Vi kommer ha ett styrelsemöte på måndag. Vi kommer ha vårt årsmöte på Valborg. Och där kommer vi ta ett inriktningsbeslut om hur vi ska föregå det här lite. Får vi väldigt, väldigt dåliga besked så behöver vi kunna agera ganska fort. Eller åtminstone med 7 arbetsdagar varsel som är en svensk lag. Det är väldigt, väldigt dåligt. Det är sämst i hela världen. Men ja. Men jag vet inte vad jag ska säga. Blir tjatig kanske.
Men ja, det är allt jag har. Tack så mycket.